Våra dagar och nätter, en röd tråd, boken skriven under huden. Bundna av fri vilja rimmar våra händer ett nät av sonetter. Små bokstäver och stora ord. Våra år väver livets trådar. Hav av svärta och dagsländor av ljus. Du och jag är inte ett. Vi är två sprungna ur trädet på jordens baksida. Tillsammans har vi byggt en veranda mot solen.